Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag ska vi åka till stallet såklart och jag ska faktiskt hoppa, så det ska ni få se i den här videon. Jag har på mig en väst från Horse Alliance som är ny och ridbyxor från Decol. Och sen så vill jag bara visa mina nya jättefina stövlar som jag har köpt, som jag faktiskt tycker är väldigt fina, så jag har dem även när jag typ promenerar till jobbet och det regnar ute. Mamma hade redan mockat åt mig idag, så att hon var där lite tidigare, så jag kunde bara hämta in Elise och börja göra ordning henne. Hon snodde lite hö här ur sin höpåse. Lite standard känns det som ibland. Men jag tog i alla fall på henne grimman och sen så började jag göra i ordning henne. Det är ju lite kallare nu för tiden. Jag kände att jag var lite kall i min väst till och med. Men jag blev lite varmare. Sen började borsta, började rykta och... alltså gud vad snabbt det förresten går med... Man blir lite förvånad varje år tycker jag att liksom... vinterpälsen kommer på typ 2-3 dagar, för att bara för några dagar sedan så var hon jättefin, och det är hon nu också såklart, inte det jag menar, men ni ser lite här, hon har blivit ganska så långhårig så att pälsen ser lite ruggig ut liksom, och det är väl antagligen för att den växer lite ojämnt sådär när de sätter ny päls, men ja, jag får nog vänta lite. Jag väntar nog en eller två veckor till innan jag klipper faktiskt. Hon blir inte supersvettig ännu, så att det, ja, det är inte jättekul att klippa generellt. Det tar ju väldigt lång tid. Sen så borstade jag andra sidan och tog bort lite bajsfläckar som hon hade fått på sig. Och sen så kliade lite där, så då fick jag hjälpa till med det. Och sen så fixade hon i manen, och den har blivit väldigt tjock nu faktiskt. Alltså den var lite tunn förra året efter att hon hade täcke på sig som typ slet av halva manen. Så nu har äntligen hela manen blivit lite mer jämntjock. Så det känns väldigt skönt. Nu kommer ju dock perioden med halsdäcken, men jag brukar faktiskt undvika att ha halsdäcke på så mycket som möjligt. Här var hon klar, så det var bara dags att ta på. Just det. Igår så klippte jag faktiskt benen på henne, för de var väldigt tuffsiga. Så att hon ser i alla fall lite mer proper ut just nu. Sen hämtade jag schabrak och sadeln. Jag har, eller jag skulle som sagt hoppa, så jag tar ju min hoppplatta, eller hoppjord. Och sen så skulle jag rida på vanligt trendspett idag, så att jag tog av martingalen på mitt pelanbett som jag inte ska använda just nu. Och... hämtade min sadel och sen så började sadla helt enkelt. Jag brukar alltid lägga sadel, eller schabraket och sadeln ganska långt fram i början. Jag vet inte om det, det känns som att det är någonting som man lär sig på ridskolan. Jag lärde ut alla mina elever det när jag var ridlärare förr. Och det är speciellt nu när hästarna är lite långhåriga, att man verkligen ser till att håren under ligger slätt. Och det får man ju till genom att lägga en sån lite längre fram och sen bara dra bak den. Om ni inte visste det, det var några på min Instagram som reagerade på att jag la min sadel långt fram för att sen dra bak den. De tyckte att varför gör du det? Man bara, ja, för att inte håren under ska liksom krulla sig helt enkelt. Sen tog jag på stövlarna och... här tar jag på mina tävlingsstövlar, för jag har fortfarande inte lagat mina vanliga stövlar. De måste in på lagning. Men så såg jag nu att mina stövlar har liksom lossnat. Det här, det är inga skosnören, men ni vet vad det är. Alltså, båda två. Alltså, hur är det möjligt? Alltså, jag blir så ledsen. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra för att liksom lösa det där. Ja. Sen tog jag i alla fall på mig hjälmen, och idag orkade jag inte sätta upp håret i hjälmen, så att jag bara gjorde en tofs och en hästsvans och drog på hjälmen. Och ja, sen så var det dags att gå till ridhuset. Jag brukar hoppa inomhus för att vi har fibersand, och ja, det känns bara lite bättre. Och här har vi Elise och outfiten för idag. Och här ser ni hur hon är lite långhårig just nu, men det får vara så. Så här är lite video på när jag rider fram, jag hoppar den här bocken och ja, i båda varven, det kommer bara med på ena varvet här. Tyckte hon kändes fin, väldigt avslappnad, men jag hade önskat att jag har hamnat lite i en svacka. Alltså, ni kanske vet att Elise var skadad i våras och
jag har typ hamnat lite sådär, jag har svårt att se avstånden helt plötsligt. Det har typ aldrig hänt mig tidigare. Jag brukar alltid kunna ta, ni ser här, ha liksom ett litet uppehåll och ändå kunna se avstånden. Så jag vet inte vad det är. Men i alla fall, vi hoppar den här serien några gånger och på ganska låg höjd. Och jag har ungefär 6 meter emellan. Och bommarna, eller bommen innan, är 3 meter och sen så är 3,5 bakom hindret. Så en ganska simpel övning, men som man kan göra några gånger. Sen så skrittade jag av henne ute på vägen och njöt av höstvädret. Och sen så passade jag även på att göra i ordning henne lite. Jag spolade bara vid sadeljorden. Och sen så tog jag Annika på ryggen och liksom masserade in. Jag tycker att det är ganska mysigt att stå och massera dem lite efter man har ridit. Det känns som att man får lite, ja, man ger dem lite extra kärlek liksom för att de har varit duktiga. Sen så använde jag också, jag hade tvättat svansen för att den var ganska smutsig. Och sen så använde jag den här kolisprayen som jag har fått från Horse Online. Den luktar jättegott. Jag tror att det är någon leave-in conditioner, har jag för mig att stå på den. Sen lade jag på ett svetttäcke. Det var som sagt ganska så kyligt. Och hon har ju varit varm, så jag ville att hon inte skulle bli, jag ville inte att hon skulle bli kall. Så ja, det var väl allt för idag. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Ha det så gott.